Att torka tvätten naturligt är bra för din tvätt, miljön och du sparar dessutom pengar. Brabantias Wallfix är alltid redo att användas och kan lätt manövreras med bara en hand. Med en enda rörelse får du 24 meter spända tvättlinor att arbeta med. Tillräckligt mycket plats för en full maskin av blöt tvätt. Den passar för stora textilier då de yttersta linorna är 120 cm långa. Wallfix är vindtålig, vädertålig, stadigt konstruerad och tillverkad av rostbeständiga material. Alla armar har särskilda hål för galgar som är perfekta för att torka ömtålig tvätt. Armarna har särskilda hål för galgar som är perfekta för att torka ömtålig tvätt. Wallfix säljs i de flesta fall med ett skyddande textilöverdrag eller en skyddskåpa i metall för att hålla den ren och torr. Det är lätt att sätta upp Wallfixen på balkongen eller i trädgården utomhus eller till och med inomhus med tydliga steg-för-steg-instruktioner, stadiga metallfästen och en borrmall.